Det här är Gila Parkens videotips med Niklas Eriksson. När du känner dig säker på att hoppa och fått in några olika grabbar så är det dags att lära sig att snurra. Och då är 360 den lättaste rotationen att göra då du kommer in framlänges och du landar framlänges och snurrar ett helt varv. Kom in, böj på knäna, använd den här gången armarna och höften för att sätta rotationen.